Thank you.
med preludio och effugetta för piano, violin och violoncell, opus 68 från år 1900, höjden av Laura Netzels konsert, vill vi varmt önska välkommen till denna konsert. Vid sekelskiftet var franska musikkritiker inte så lite imponerade över hur snabbt det blev tryckt nya verk av hennes pseudonym Lago. Som ni efter att ha hört det väl kan gissa, så fick hennes preludium och fugetta beröm för ett tonspråk som har tyngd utan att låta torrt. Formmässigt liknade den franska pressen opus med Beethoven, Mendelssohn, Schumann och Saint-Saëns musik. Det sades att även om Netzel på ett oantastligt vis följer formprinciperna och alltid uttrycker sig klart och begripligt, så behandlar och utvecklar hon tematiken på sitt högst personliga sätt. Preludie och fugan ansågs präglade av sköna känslor som reflekterade de skandinaviska ländernas själ. Recensenterna var helt eniga om att verken var genomsyrade av en högst modern karaktär och visade på tonsättarens lärda handlag. Vi kommer snart att få höra några av Laura Netzels tidigare kompositioner. De är skrivna för den miljö som befann sig vid musikaliska sammankomster hos kung Oscar den andres vänner, i hans våning och i hans bibliotek. Här uppförde goda amatörer och framstående solister från Kungliga teatern hela operor med kör och solopartier. Kungen hade en av tenorrollerna. I ett brev till Elfrida André från 1884 minns Laura hur hon till en av dessa sammankomster på 1870-talet skrev en sång med obligat violin för vår Fredrik, alltså Fredrika Stenhammar, som hon tyckte så mycket om, som hon sjöng på en supé, ackompanjerad av Nordqvist, och som slog särdeles an på alla. Då den i 1888 uppfördes på en offentlig konsert stod att läsa i Stockholms Dagblad att dessa sånger ligger väl för rösten och är huru ej vulgärt enkla att utföra. Enligt Netzel älskade publiken sånger med obligat violin, men så skrev då också, blev då också Vem styrde hit din väg mycket uppskattad. Den trycktes med en annan sång med obligat violinstämma, Om min tanke långt från gruse. Denna tonsättning av Carl David av Wirséns dikt börjar med Om min tanke långt från gruse, stundom ilar glad och fri. Den består av tre delar, sångsolot, violinsolot och föreningen av dessa båda. Frågan som framställs i texten avslutas vackert på dominanten. En vacker och rätt lång orgelpunkt i slutet av sången är effektfull. Båda sångerna vid piano med obligat violin, som vi nu ska få höra, ligger väl för rösten, men är inte helt lätt att utföra bra ändå. Oh.
Före jul så slutförde jag en biografi för Kungliga Musikaliska Akademien om Laura Netzel. Ni ser den här. Den är publicerad på Gidlunds förlag och man kan köpa den om man vill veta mer om henne. Jag ska nu berätta lite om Laura Netzel. Hon föddes 1 mars 1839 på gården Pyvilö i Rantasalmi i Finland som den yngsta av 6 syskon. Fadern var kollegas assessor Georg Fredrik Pistolekors. Modern Emilia dog i barnsäng kort efter födelsen. Och faderns andra fru, finsk-svenska Antoinette, född Jägerhorn av Sporilla, skulle komma att bli den enda mamma Laura Netzel kände. De första 6 åren bodde familjen mestadels i Rantasalmi, men efter att Antoinettes bror dog i 1846 realiserades boet i natursköna Malmvik utanför Stockholm. I 1852 flyttade Georg, Fredrik och Lauras syskon tillbaka till Finland, medan Laura och styvmodern Antoinette stannade kvar i Sverige på Malmvik. Under uppväxten tog den anlitade pianoläraren Maurits Kisiko sig an hennes första musikaliska uppfostran. Senare genomförde hon sångstudier med operasångaren Julius Günther och klaverstudier med den finska pianovirtuosen Anton Dohr. Hon debuterade som pianist vid 18 års ålder med Carl Maria von Webers pianokonsert nummer 2 i S-dur och beundrades enligt Stockholms Dagblad för sin verkliga lugn och säkerhet. I fortsättningen var hon ganska aktiv som solist och spelade också en del kammarmusik. 1866 gifte hon sig med den 4 år äldre läkaren i obstetrik och gynekologi, Nils Wilhelm Netzel. De fick 4 barn, Sigrid, Nils, Malin och Laura. Hon fortsatte att uppträda offentligt som sångerska och pianist och deltog aktivt i Harmoniska sällskapet och i Kung Oscars den andres musikaliska sammankomster. Som gift småbarnsmamma stod hon på operettscenen med societetsspektaklet på Södra teatern till stöd för nödställda i Norrland i november 1867. På programmet stod fransmannen Nicolais Dalayrax, de bägge arrestanterna. Enligt Dagens Nyheter var det en mycket hög nivå på amatörernas konstnärliga presentationer. De medverkande spelade sina roller som om de hade varit rutinerade och scenvanda operettsångare. Vi förstår också av tidningsrecensionerna att hon redan var känd och etablerad som förtjänstfull sångare från halvoffentliga konserter. Skickligheten och rutinen i rolltolkningen ger en antydan om starka musikdramatiska intressen både innan och efter att hon gifte sig. Laura Netzel fick undervisning i komposition först i 1875 efter att hon hade debuterat som kompositör vid Nya Harmoniska Sällskapets vokalmusiksoaré med sina kvartetter för fruntimmers röster till texter av Johan Olof Wallin. Tonsättarnamnet uppgavs inte, men var att finna bland Harmoniska Sällskapets kvinnliga medlemmar stod att läsa. Sångarna ansågs synligen svåra och invecklade, både i melodiskt och harmoniskt hänseende. År efter framträdde hon på konsert med den vackra romansen Fjäril. Därefter kom påtryckningar om utgivning från August Söderman, Ludvig Norman och Louise Herit Viardot. Netzel tvekade länge eftersom att hon menade att hon inte hade tillräckliga kunskaper i musikteori, satslära och kompositionsteknik. Innan publiceringen under pseudonymen Lago bad hon kompositörskollegan och väninnan Elfrida André gå igenom noterna och rätta till det som var fel. Därefter studerade hon komposition med organisten och kapellmästaren Wilhelm Heinze i Stockholm och senare med Charles-Marie Vidor i Paris. Netzels kompositioner trycktes under pseudonymen Lago, även om tidningarna redan i 1883 skrev att det bakom märket dolde sig en franskinspirerad tonsättarinna som tillbörden är finska, men gift och bosatt i Stockholm.
Bland de första kompositionerna är tonsättningarna av Johan Ludvig Runebergs Blomman från 1886. Trots att sången repriserades då den uruppfördes var omdöme att den skulle ha varit förträfflig med fransk text och följdaktigen att hon inte klarade av att uttrycka Runebergs enkla och utsökta svenskspråkiga lyrik. De nästa sångerna blev mycket populära. Anonymiteten skingrades fullständigt då damtidningen Idun i 1891 i bild och biografi introducerade henne och tryckte hennes visa vid piano Morgonen till ännu en text av Runeberg. I artikeln beskrivs hon som pionjär bland svenska kvinnliga tonsättare och musiken ansågs röja en manlig kraft i ingivelse och utarbetande. Hennes centrala kompositioner hör Stabat Mater för kör, soli, orgel och ensembler. Det omfattande religiösa verket blev uppfört bland annat i Stockholm, Helsingfors och Paris. Även om det enligt Idun naturligtvis kom till korta i jämförelse med kompositioner av erkända manliga mästare så visade det på att det inte var omöjligt för en kvinna att tränga in i de djupare schakten av den skapande tonkonsten. Året efter försågs det med orkesterackompanjemang. I 1898 trycktes det på Guinon Guidons förlag i Paris och erhöll lovord bland annat i fransk och rumänsk press. Det upplevdes som mycket märkligt, präglad av melodisk ingivelse förenad med verklig religiös känsla. Och vokaldelen ansågs som utförd med mycket kompetens och estetisk smak. Kring sekelskiftet rapporterade tidningar och musikpress om framgångar i Paris, Tyskland, Spanien, England och Rumänien. När Laura Netzels musik ansågs som djärv, originell och genomsyrad av nordisk ton. Bland hennes populäraste kompositioner var Feu Follet, Berceuse et Tarantelle och sången Voici la Brise med influenser från senare fransk musik. Då Netzel i november 1862 arrangerade sin första av otaliga konserter med egen musik i Stockholm gjordes det i välgörenhetens namn och det allmännyttigas tjänst och intäkterna gick till människor i nöd i Finland. Hela livet var Netzel socialt aktiv och deltog i ytterligare välgörenhetsprojekt, till exempel Skansens museumsprojekt. Från 1892 anordnade hon musiksoaréer för Stockholms musikälskande arbetarbefolkning. Konservatorieeleverna skickades också att bevista konserterna där de själv anförde kör och orkester. I Paris organiserade de liknande konserter med de yppersta franska utövarna till stor begeistring hos publik och press. Men efter att hon återvände till Sverige tynade intresse. 1908 upphörde arbetarkonserterna även i Sverige. 1895 inbjöd kvinnornas utställning från förtid till nutid i Köpenhamn kvinnliga kompositörer i de tre skandinaviska länderna att skicka in öppningskantat till anonym bedömning. Ingen av de fem inskickade förslagen bland dessa Netzels ansågs värdiga hela priset på 300 kronor. Laura Netzel och danska Elisabeth Meyer fick dela priset på 300 kronor som uppmuntran för sina förslag. Trots att Netzel fick beröm för större dyktighet och högre strävan fick Meyers musik inviga utställningen då den ansågs i helhet som enklare att uppföra. När Netzel var nästan 60 år kom hon av den nästan 30 år yngre Wilhelm Petersson Berger att beskrivas som en av den stockholmska musikdilettantismens mest härsklystna och fransosgalna skyddspatronessor. Mer än något annat berättar hans utlåtande från april 1897 något om vilken prestation Netzel svarat för genom att leva och verka, att behålla sin positiva inställning och uppnå storartade konstnärliga resultat i en omgivning där ingrodda, negativa och sexistiska åsikter fanns. Hon och hennes kvinnliga kollegor, eller hela den förbaskade tjolligan,
som kritikern Tor André kallade dem i ett brev från 1883, möttes av många genusrelaterade fördomar. Trots det hade Laura Netzel valt att tro på sig själv och på att hon hade något värdefullt att bidra med, både konstnärligt och socialt. Det var särskilt i Stockholm, Köpenhamn, Helsingfors och Christiania, som Oslo hette på den tiden, att Netzel var känd, inte bara som kompositör, utan också som dirigent. Till exempel kan vi läsa om hur fröken Alma Hulting i maj 1895 uppförde en ballad av pseudonymen Lago vid populära konserten i Helsingfors. Den beskrevs av Huvudstadsbladet som nätt och skriven icke utan musikvana samt framkallande applåder. Ibland påtalas en manlighet i Netzels verk, en manlighet som troligen var inkompatibel med musikrecensenternas kvinnosyn. Det anges inte vad detta manliga bestod i eller vilka av dessa Lago eventuellt kunde låta bli att använda för att tillfredsställa deras krav. När hon valde att skriva i en mindre kvinnlig stil eller inom manliga genrer påtalades detta i musikpressen och dagstidningar inom och utomlands. Recensenter som trotsade vedertagna sanningar med att behandla Lago positivt även inom mera djärva stilar och större genrer poängterar att hon är ett undantag bland kvinnliga kompositörer. I The Musical Career hävdade den franska musikforskaren Eugene Borrell i 1905 att Lago hade blivit bemött på ett helt annat sätt om hon hade varit en man. Vi kommer strax att få höra ett sent Netzelverk, Trio i D-moll för piano, violin och violoncell, opus 78, från 1903. Den tillägnades etnografen Maurice Delfosse och uppfördes första gången i La Société Musique Nouvelle i Paris. Netzel satt själv vid flygeln tillsammans med sina långvariga bekanta i staden, violinisten Théophile Laforge och cellisten Gaston Courant. I publiken satt många entusiastiska skandinaver, bänkade tillsammans med flera av Paris mest kända musikauktoriteter. I sin anmälan kommer Le Monde Musical med beröm för att trion skrivits med så stor säkerhet. Den skulle komma att göra succé, inte bara i Paris, utan också i London och alla de städer den framfördes. Stockholms Dagblad rapporterade till exempel att en utländsk tidning hade kommit med en berömmande anmälan av trion och som utmynnade i följande ord: Sverige kan vara stolt över en komponist som Lago, som gör landet heder var helst hennes verk bliva kända och uppförda. Trion har en per aspera ad astra uppbyggnad, där ett hårt arbete leder mot stjärnorna. Den består av tre satser med ett scherzo-parti insprängt i den långsamma mittsatsen. Den inledande lidelsefulla allegro moderato-satsen i moll är brett anlagd med en tragisk underton och är komponerad i en underliggande sonatform, även om formdelarna delvis löst upp. De tre instrumenten samspelar med varandra i en tät faktur. Le Monde Musical karakteriserar den andra satsen, Andante Tranquillo Molto Pie Vivo, som den mest värdefulla och verkligt inspirerande satsen i trion. Dess ABA-form är präglad av kontrasten mellan det sorgmodiga och livfulla i det inskjutna scherzo-partiet. Återkomsten av A-delen varierar det tematiska materialet påtagligt. Vi får en något lättare övergång till finalen, Allegro Decisio, som är beslutsam och heroiskt triumferande i sin karaktär.
Thank you.
Retrospektivt berättade Netzel, då hon var 85 år gammal, att det var i Paris hon kom att skriva sin bästa musik. Det var där hon kunde stå i kontakt med framstående musiker, hålla plikterna i Stockholm på avstånd och bli konstnärligt stimulerad på olika sätt. Pressen och musiktidskrifterna följde hennes studier där med Jean-Marie Vidor och vidare framgångar från sidolinjen. I dåtidens svenska musikliv var det dock inte helt oproblematiskt att vara så präglad av intryck från fransk musik som det Laura Netzel och hennes kollega Helena Montell var. Som vi redan har hört var Pettersson Berger inte den som sparade på spydigheterna när han irriterade sig över något i svensk musikliv. Han ansåg Netzels musik som destruktivt fransk. I en del sammanhang skiner det dessutom genom att hennes driftighet och handlingskraft samt goda förbindelser i Paris och Sverige starkt irriterade honom. Vad komponerade Netzel i Paris? Vid början av 90-talet, tätt in på studierna i Paris, kom sångsamlingen Drei Lieder, opus 44, till tyska texter av Emanuel Geibel, Robert Reinick och Heinrich Heine. Det var en välkänd lagointerpret, operasångerskan Selma Ek,
som uruppförde sångerna i Vetenskapsakademins sal i 1892, vad hon sa till stöd för en fattig och sjuk sångerska. Ek med sin höga och kraftiga sopran, utan manerade drag och med en varm tam, hyllades allmänt av publik och press för sin naturliga och uttrycksfulla sångstil. Hennes tolkningar präglades av det stumma spelet med gester och ansiktsuttryck som visade stor inlevelse i text och tonsättning. Drei Lieder är bland de finaste romanserna i dåtidens svenska sångrepertoar. Stilen är inspirerad av den tyska Lieden. Netzel har vidgat sitt uttrycksrepertoar. Samtidigt finns en större formbehärskning. Annars är pianostämman utmärkande för sångsamlingen. Vid den första anblick verkar den första sången som har fått titeln Lied med sina många synkoper vara mer komplicerad än den sedan klingig. Den har en vacker och uttrycksfull melodi samt ett väl harmoniserat ackompanjemang. Netzel har inte skrivit in tempot, men det var en utbredd uppfattning bland dåtidens kritiker att Lied låt bäst om den blev uppfört långsamt och högtidligt. Den andra sången, Wunsch, eller Önskan, är något mer dramatiskt anlagt och utmärks av sin fina och poetiska avslutning. Vissa kritiker upplevde lika fullt en något orolig stämning och en synkoperad melodi som något tillgjort. Den sista sången, Grys, eller alltså hälsning på svenska, är den enklaste av de tre och melodiskt tilltalande till publikens och kritikens glädje. Varmot räknade nog med att den skulle bli så populär på hemmamarknaden att han också betalade för en norsk översättning av texten i noterna. Vi kommer också att få höra Jean de Rossignol som uppfördes första gången av Netzels väninna Augusta Örström i 1884 på en konsert för välgörande ändamål av damer ur societeten i Vetenskapsakademins hörsal. Den poetiska, eleganta och svärmiska Jean de Rossignol är komponerad till en text av Samuel Dupont de Nemours som menade sig ha transkriberat och översatt en näktergals sång till franska. Den innehåller många deklamatoriska och konstfulla fraser. Uttrycket är varierat och det passande ackompanjemanget målande. Netzel är snabb att i ackompanjemanget illustrera detaljer i texten. Som framstående sångtonsättare visar hon hur hon har förmåga att skapa intagande och tacksamma vokallinjer. Här märks en påverkan från hennes goda kollega och väninna Herit Viardot och från fransk opera. Här har hon verkligen lagt in möjligheter för ekvilibristiska sångare att visa sin skicklighet. Som vi förstår av Netzels brev till Elfrida André hade texten ställt till det för henne och det var vissa utmaningar. För som hon skriver är den genom sitt ofta upprepande av samma ord särdeles svår att tonsätta. Ann-Kristin kommer också att sjunga Voici la brise från opus 55 som uppfördes av Matilda Taube under en konsert i Musikaliska akademin. Med sin vackra stämma och till tonsättarens eget ackompanjemang sjöng hon den barcarollaktiga sången så elegant att den verkligen slog an och måste repriseras. Sången är melodiskt och harmoniskt flytande, följer noga den franska texten och innehåller en dramatisk stigning av god effekt. Enligt Stockholms Dagblad kunde den räknas till något av det bästa lag och komponerat i genren. Den fick också god kritik i Paris då Emma Holmstrand sjöng den i Cour Artistique, ett välrenommerat sällskap som valde sina musikprogram med omsorg. Också här fick sången göra staccato, vilket också gällde framförande i musiksällskapet Institut Rodi i 1899. Thank you.
Thank you.
Det var kvinnans erkännande som kompositör som var drivkraften då Laura i sin tid tog det stora steget med att obekant resa ut i världen med sin musik. Hon var led vid att se alla herrar med akademins kontrapunkt i bakfickan som trodde sig skapade till konstnärer. Hon ville visa hur en obekant kvinnlig kompositör genom att visa fram sina verk fick en plats oberoende av sitt genus. Trots detta blev hon aldrig ledamot i Kungliga Musikaliska Akademin. Då hon levde var det att bli upptagen i de kretsar som kontrollerade och definierade genialitet svårt för henne. Och det Tor André omtalade som hela den förbaskade kjolligan. Hon kände att hon inte hade fått det erkännande hon förtjänade i Sverige och befarade att hon och hennes kvinnliga kollegor skulle komma att glömmas bort i musikhistorieböckerna. Varje gång vi idag försöker att fördjupa oss i verk av kvinnliga kompositörer så är det som att öppna ett nytt fält. Jag behövde utföra ett omfattande arkivarbete för att kunna skriva boken om Netzel. Detta beror på att musikhistorieböcker inte uppmärksammar sociala grupper som har varit marginaliserade eller som inte bekräftar de intressen som rådde bland de som dominerade kulturen då böckerna skrevs. Om vi studerar många framställningar kan det verka som att flera kvinnliga 1800-tals tonsättare måste ha använt osynligt bläck då de skapade sin musik. Till exempel nämns Netzel inte så sent som då Solmans musiklexikon reviderades i 1975. Ytterst lite hände fram till Eva Örström tog grepp om svenska borgerliga kvinnors musicerande i allmänhet och 1800-talets musikhistoria ur ett kvinnoperspektiv i synnerhet. Under 1990-talet ökade intresse för kvinnliga tonsättare i Sveriges radio och på konserter. Det är troligen därför Netzel mycket kort nämns på 4 platser i musiken i Sverige som en av de många som arrangerade arbetarkonserter. Vi kan också läsa att hon var en skolad pianist och tonsättare, men detta utreds inte närmare. Det anses också som påfallande att hon, Elfrida André och Valborg Aulin komponerade pianosonater. Detta var åtminstone små steg åt rätt riktning bort från det intryck som skapades genom 1800-talets musikkritik och den följande tidens musikhistoria att kvinnliga kompositörer levde en slags hemvirkad, fiktiv och förstockad värld. Det erkännande Netzel önskat sig dröjde mycket länge, men bättre sent än aldrig. I vårt årtusende har musikforskare fört in henne med 114 medsystrar i den nätbaserade databasen Levande musikarv. Musikaliska akademin lyfte henne dessutom upp i första kammaren då jag fick uppdrag att skriva om henne som en del av deras biografiserie. Laura Netzel dog 10 februari 1927, nästan 88 år gammal. Nekrologerna tyder på att kvinnan med det varma och rika hjärtat, den stora begåvningen och konstnärssinne hade fortsatt att ha livsgnistan och att hon lämnade en stor saknad efter sig i svenskt och franskt musikliv. Netzel var framsynt och handlingskraftig och hon lever vidare genom sin gärning. Hon var inte härsklysten utan myndig, ärlig och på många sätt modig. Vi avslutar denna konsert med ett verk från 1894, hennes serenad, en trio för piano, violin och violoncell, opus 50.